Hej! Hej och välkommen till en live session hos Barndiabetesfonden som handlar om typ 1-diabetes och covid-19. Mitt namn är Hans Jönsson och jag har autoimmun diabetes, som jag brukar kalla det, typ 1-diabetes, sedan 17 år tillbaka. Jag började engagera mig i diabetes för 6 år sedan och startade eget företag för lite drygt 4 år sedan, efter att ha jobbat med försäljning i hela mitt liv. Och sista 6 åren var jag försäljningschef för ett japanskt multinationellt bolag inom konsumentelektronik. Jag gick in i väggen och ordentligt och valde då att sadla om och göra något helt annat. Diabetes har jag varit intresserad av primärt med anledning av min egen sjukdom då. Och allting för att maximera mina chanser. Så att jag har läst vetenskapliga publikationer sedan dag ett. Det är inte så mycket sådana här populär vetenskapligt, utan studier. Och när jag var på resande fot, framför allt runt om i Europa, så tog jag alla chanser jag hade just för att försöka maximera mina chanser. Så att jag har ingen legitimation, utan jag är bara en så kallad vetenskaplig nörd. Det har kommit in lite frågor via Barndiabetesfondens sociala medier, så jag tänkte vi börjar med att ta de sakerna. Jag kanske ska tillägga det också, att Barndiabetesfonden har anlitat mig för det här. Jag jobbar alltså inte för Barndiabetesfonden, utan jag är fortfarande mitt egna företag Diabetics. Men jag stöttar Barndiabetesfonden naturligtvis, forskning inom primärt då typ 1-diabetes, och de är en jätteviktig organisation. Så därför är det ett perfekt uppdrag naturligtvis. De frågor som har kommit in innan nu då, det är bland annat då barn med diabetes, riskgrupp eller ej. Och de här frågorna har jag svarat på tidigare, men jag tror inte man kan säga det för många gånger. Barn till att börja med har ju drabbats väldigt lindrigt av det här covid-19, och det gäller även barn med typ 1-diabetes. Det mest tydliga exemplet som vi kan se, som jag har skrivit om flera gånger i mina egna sociala kanaler, är Italien, som har 20 000 barn under 18 år. För ett par dagar sedan när jag sist kollade så fanns det inget barn av de 20 000 som hade haft allvarlig sjukdom. Fem stycken hade dokumenterats ha viruset, men milda symptom eller asymptomatiska, alltså inte sjuka överhuvudtaget. Så att jag säger att nej, barn med diabetes är inte en riskgrupp. Och det som flera har frågat om som en följdfråga, det är att vi ser, som även Jonny har skrivit om, vet jag, och jag i flera tillfällen också, att man kan ha ett högre HbA1c, så finns det en möjlighet att man kan öka risken. Uppenbarligen så behöver det i sådana fall vara över tid, eftersom vi vet, eller jag vet, att det finns barn i Italien av dessa 20 000 som har lite högre HbA1c, och ändå har man inte drabbats alls. Så att barn drabbas som sagt var lindrigt överhuvudtaget, inklusive barn med typ 1-diabetes. En fråga till som har kommit in på flera platser faktiskt, det är med anledning av den här debatten som jag själv har fört. Det är namnbyte på typ 1-diabetes och det förvillande. Det håller jag också med om. Jag har ju själv i flera år marknadsfört begreppet autoimmun diabetes, som inte är perfekt, men det beskriver ju vad sjukdomen är, en autoimmun sjukdom. Jag tror att det bästa naturligtvis vore kanske att man, om man fick drömma lite grann, att ha ett namn som helt skiljer sig från andra diabetesformer. Men jag tror att det är en utopi att genomföra en sån stor förändring. Så att ha ett begrepp som beskriver sjukdomen, vad den är, men ändå ha kvar namnet diabetes, det tycker jag är bra. Jag vet att jag har många tunga forskare som har drivit den här frågan och som jag har anammat det begreppet. Så att det drivs på från flera håll. Och med det är inte sagt att det här kommer vara möjligt att ändra till imorgon.
Men det tycker jag är ett bra namn, så att jag använder det väldigt mycket och skriver det. Jag skrev det senast idag i en lång omfattande artikel om just covid-19 på min hemsida. Det kommer fram också en fråga om covid-19 och stamceller. Och det antar att den här personen eller personerna har läst att det florerar ju extremt mycket information om covid-19 och diabetes överhuvudtaget, eftersom väldigt många av dem som har drabbats hårt och avlidit tyvärr då haft typ 2 diabetes. Och stamceller var frågan, och det finns ett par mindre studier där man har använt mesenkymala stamceller för att testa då hos de här riktigt svårt sjuka. Mesenkymala stamceller är stamceller som blir till celler i ben, i broskfett, bindväv exempelvis. Och det som är lite intressant med dem i det här fallet är att man vet att de har en immunmodulerande effekt, alltså att de kan hämma immunförsvaret. Och det blir intressant i fallet att hos en del av de här som har drabbats väldigt hårt av covid-19, en del av de som har blivit svåra sjuka har väldigt allvarliga lungskador, lungpåverkan. Och där det i vissa fall där man har sett att immunförsvaret slår lite bakut, det gör lite myteri och blir en slags överreaktion då, när man har, en del av er har säkert sett begreppet cytokinstorm. Det är en del i det här vad som kan ske då. Och de mesenkymala stamcellerna tror man kan ha hämma den effekten, så att de här svårt sjuka som får den här reaktionen i kroppen inte blir så svårt sjuka då. Men det vet man alltså inte. Det här är väldigt tidigt, som mycket annat. Det är väldigt tidig forskning och det pågår flera andra studier med just mesenkymala stamceller också. Så att vi vet inte det idag om det kommer att fungera. Men det är jätteintressant. Det som är lite spännande med de här stamcellerna, det är att de oftast eller kanske till och med aldrig behövs användas avstötningsmedel, alltså immunosuppressiva läkemedel, för att kroppen ska stöta bort dem. Det är väldigt spännande. Kunskap om typ 1-diabetes, det är också flera som har frågat. Det betyder att om man hamnar med typ 1-diabetes så är det en del som har varit orolig vad som händer på sjukhuset, på intensivvårdsavdelningen. Och primärt skulle jag vilja säga att vi har en fantastisk sjukvård i Sverige, och det har väl om inte annat visat sig en gång för alla nu. Det är många som gör ett fantastiskt jobb och har slitit som bara den. Och trots att vi har ökat vår intensivvårdskapacitet i Sverige väldigt mycket, så har man ändå inom sjukvården hanterat det här på ett bra sätt. Hamnar man så pass svårt sjuk, hamnar man på en intensivvårdsavdelning, så är man väldigt svårt sjuk. Och är man svårt sjuk så är det naturligt att man inte kan ta hand om sin typ 1-diabetes, i synnerhet inte om man sövs ner och får exempelvis en respirator. Så att vad som händer är att man då från sjukvårdens sida, från intensivvårdsavdelningen, tar över behandlingen av sin typ 1, av patientens typ 1-diabetes. Och regionerna har dokument, väldigt detaljerade och utförliga dokument, rutiner, rekommendationer, behandlingsrekommendationer för hur man ska göra. Så att det tycker jag inte man ska vara orolig för alls, inte den delen. Inte i det här läget nu heller, när vi nu ser att det verkar som att vi har planat ut kurvan. Alltså att vi har en väldigt besvärlig situation för sjukvården, men det har inte ännu gått överstyr. Det vill säga att vi har fler patienter än vad vi har i intensivvårdsplatser. Så det är väldigt bra. Skulle det bli ett kaos, en kaotisk situation på IVA-avdelningarna, motsvarande exempelvis vad Italien har råkat ut för, hemskt. Det är klart, då blir det mycket tuffare för sjukvården att kunna hantera sådana här saker. Men vi är inte där nu, och nu ser det ut som att, eller inte ser ut som, vi ser att det skrivs ut fler än vad det skrivs in. Så det minskar antalet som ligger på IVA. Det går dock väldigt långsamt, för många blir som sagt svårt sjuka och ligger ganska länge. Här är en fråga om tekniska hjälpmedel, och vi kan ta den också då.
även om det inte är relevant för det här. Vi pratar om kostnaderna för tekniska hjälpmedel och jag väljer att svara på den eftersom tekniska hjälpmedel, skrev jag idag, tror jag också är, personligen tror jag är en del i att vi har så pass, eller jag vet att det är en del i att vi har så pass väldigt fina värden som många har. Inte alla, men många ges möjlighet i alla fall att nå fina glukosvärden. Och naturligtvis kommer det på sikt också minska senkomplikationer och kostnader för sjukvården. Men hur lång tid det tar, det är ingen som vet. Jag presenterar vid flera tillfällen vilken effekt det här har för oss patienter och även barn. Kombon typ 1-diabetes och förkylningsastma, det är en jättebra fråga. Jag vet inte, jag har faktiskt sökt tidigare eftersom jag själv har astma. Inte förkylningsastma utan astma. Siffror på hur vanligt förekommande det är med den här kombinationen. Det finns ingen bra data i Sverige på det här, tyvärr. Och det man har sett när det gäller astma, primärt om man säger isolerat och inte typ 1-diabetes, det är att där var det lite olika bud här om man ska se det som en riskgrupp eller inte. Och det man nu verkar definiera på flera platser i alla fall, det är att man kategoriserar det som svår astma som ger som kan ge problem och ge en svårare sjukdomssituation. Och exakt vad svår astma innebär, det kan inte jag svara på. Eller jag har sett vad man skriver från professionens sida, men det hänvisar i så fall vidare till Astma- och Allergiförbundet som har skrivit upprepade inlägg om det här då. Finns det risker att tillgången på medicin och annan utrustning kan minska? Absolut, det är klart det finns risker om det. Jag har vid många tillfällen påstått att det som vi kanske alla är mest angelägna om, det är att insulintillgången är ännu inget problem. Och hos de tre stora tillverkarna då, Eli Lilly från USA och Sanofi från Frankrike och Novo Nordisk från Danmark. Och nu är det ett par dagar sedan jag kollade faktiskt, men jag kan inte tänka mig att det är än idag några problem med det. De flesta insulinsorter tillverkas inte i asiatiska länder och dessutom har ju nu Kina öppnat upp lite mer på flera sätt också. Jag tror när det gäller den andra typen av produkterna, diabeteshjälpmedel, tekniska hjälpmedel, så vet jag att det har varit en del problem. Jag kan inte svara idag för hur det ser ut, men absolut är det möjligt att det skulle kunna bli ett problem, men så länge tillverkaren inte kommunicerar det så finns det inget skäl till oro tycker jag. Och dessutom så är det ju så att det här är stora bolag samtliga som tillverkar diabeteshjälpmedel, tekniska hjälpmedel. Så att likväl som insulin också. Så att det, man har inte så kort framförhållning. Så att jag tycker man kan vara helt lugn för det. Men det är en jättebra och viktig fråga. Flera frågor har kommit också om det här med vuxna som har autoimmun diabetes och hur man ska se sig som riskgrupp. Jag hänvisar i det fallet faktiskt primärt till ett inlägg som jag skrev och publicerade idag. En väldigt lång omfattande artikel där man ser från flera länder, inklusive att jag själv har köpt svensk data från Socialstyrelsen som endast jag har än så länge då och har publicerat. Där man ser att typ 1-diabetes eller autoimmun diabetes då inte är en riskgrupp. Jag har inte tittat på intensivvården för det kan jag inte se. Men jag tittar på de som har avlidit och då hävdar jag med bestämdhet att autoimmun diabetes inte är en riskgrupp överhuvudtaget. Så att jag hoppas att man ändrar den synen från flera håll. Det man däremot kan se, det finns ett antal personer som har avlidit som har haft autoimmun diabetes sannolikt länge. De är nämligen lite äldre, 75 år uppåt. Och det var 25 personer av de 2500 som Socialstyrelsen har i sitt dödsorsaksregister som avlidit av covid-19 som har haft autoimmun diabetes. Vi vet inte, så att egentligen ska jag undvika att spekulera, men det är inte otänkbart att man har samsjuklighet. Vi kan inte se det från den datan som vi har från Socialstyrelsen. Så det får framtida studier utreda och ta reda på. Men primärt så säger jag så här, nej, typ 1-diabetes, autoimmun diabetes, inte riskgrupp. Det är fråga om
föräldrar, det har kommit också faktiskt i flera håll, föräldrar som undrar om man får vara med sitt barn på intensivvården om man skulle bli inlagd. Det kan inte jag svara på. Det måste faktiskt sjukvården svara på. Jag beklagar ett tråkigt svar. Och det är också i synnerhet under de här speciella omständigheterna. Men risken att bli så pass sjuk så att man hamnar på en intensivvårdsavdelning med ett barn som har typ 1-diabetes, den är ju uppenbarligen väldigt, väldigt, väldigt låg och i princip obefintlig skulle jag vilja säga. Då skulle man i så fall, om det var andra sjukdomar också då. Vad mer var det? Måste gå igenom flödet och kolla. Mycket hälsningar, det tackar vi för. Nej, det var inget mer där. Jag ska titta vad det var för någonting som jag eventuellt har missat av de som har ställts i förväg här också. I stamceller riskgrupp. Nej, det var inte så mycket mer om det. Fler frågor? Det verkar inte som att det är några mer frågor. Det jag då kan återknyta, eftersom flera berör de här sakerna, det jag skrev i min artikel idag, och en liten kort resumé också, det är att jag har skrivit en annan artikel som handlar om virusinfektioner och influensa i allmänhet för en månad sedan ungefär. Och det finns inte mycket, i princip inget alls som talar för att covid-19 är annorlunda i det avseendet. Däremot så är det ett allvarligare virus naturligtvis och det är också allvarligare än influensa. Men det finns ingenting som talar för att det skulle vara annorlunda gällande risk. Och det man primärt, nummer ett, skulle jag vilja säga att vi vet inte allt. Immunförsvaret är extremt komplext. Och det har forskats på det väldigt länge och det kommer sannolikt komma mycket fokus på det nu med anledning av det här. Och även, hoppas jag, just kopplingen diabetes också. Det som är viktigt då, det är att betona, det är att det man ser när det gäller immunförsvaret vid diabetes, som både jag och Jonny då har nämnt, det är att ett högt HbA1c möjligen kan orsaka ett nedsatt immunförsvar. Och då i sådana fall inte om man har ett kortvarigt, och vad kortvarigt är, det vet vi alltså inte. Men som jag sa tidigare också, de här barnen som finns i Italien och även på andra platser är ju inte hårt drabbade. Det tyder ju uppenbarligen på att det krävs i det här fallet en långvarigt högt HbA1c som då i sin tur också kan orsaka komplikationer. Du kanske har samsjuklighet och också en duration, alltså att du har haft sjukdomen länge. De sakerna tillsammans kan påverka och sätta ner immunförsvaret och att du får ett försämrat immunförsvar. Sen vad som är hönan och ägget här, det kan vi inte riktigt veta. Hur försiktig bör man vara? Den frågan har jag fått enormt mycket, skickad privat i flera veckors tid till mig. Det är en jättebra fråga, men jag har väldigt svårt att göra individuella bedömningar, särskilt som jag sa initialt, jag har ingen legitimation, så att jag aktar mig för det överhuvudtaget. Sen försöker jag alltid ge ett svar på allt jag får frågan om. Det beror lite grann på det jag sa. Ålder, vad man har för HbA1c, hur ligger man i, vad har man för andra eventuella besvär eller sjukdomar. Så att i det fallet måste jag svara lite tråkigt att man måste tala med sin behandlande läkare. Men primärt vad gäller generella risker, det har jag skrivit om väldigt många gånger. Och det som jag sa nyss också, typ 1-diabetes generellt är ingen riskgrupp enligt mitt sätt att säga det. Om man inte har haft ett högt HbA1c, haft sjukdomen länge, har komplikationer, då kan det absolut vara en riskgrupp. Men den populationen som vi talar om då, den är väldigt liten. Vaccin pratas det mycket om och det har väl alla sett i media. Och
Där var den föredömliga Johan Giesecke som var före detta statsepidemiolog senast idag, tror jag det var, eller igår i Sveriges Television och sa att det är inte rimligt att förvänta sig ett vaccin snart. Och det är någonting som jag har skrivit vid flera tillfällen också i mina sociala medier. Önskvärt skulle vara att det kom naturligtvis under året, men jag vill själv, och jag brukar undvika att spekulera känslomässigt, men jag är själv lite skeptisk till att man ska stressa fram ett vaccin. Jag hoppas att det kommer ett vaccin. Jag tror i sådana fall på att det kommer andra behandlingsformer före ett vaccin, alltså läkemedel. Asymptomatisk? Nej, asymptomatisk är inte samma som icke-smittbärande. För är du asymptomatisk så har du sjukdomen, alltså, eller du bär på viruset. Men SARS-CoV-2, som själva viruset heter, covid-19, är det en virussjukdom som det kan utveckla. Är du asymptomatisk så har du alltså sjukdomen eller viruset, men du visar inga symptom. Icke-smittbärande, då har du inget virus alls. Kan barn med typ 1-diabetes studera i skolan? Det tycker jag absolut. Jag har fått jättemycket frågor om det också. Det tycker jag absolut. Det beror ju på naturligtvis på flera andra omständigheter, hur det är i skolan och familjesituation och så vidare. Men just med anledning av att typ 1-diabetes primärt inte är en riskgrupp och i synnerhet inte barn, så tycker jag absolut inte det är något hinder överhuvudtaget. Hur ska vi nå ut med allvaret med typ 1-diabetes? Ja, det är verkligen en stor fråga som vi skulle behöva kanske ha lite mera tid för att prata om. Diskutera. Jag tror att vi bara måste fortsätta nöta som vi har gjort. Jag tycker det är många personer som har bidragit i det här sammanhanget sista 5-6 åren, så länge jag också har funnits själv i diabetesvärlden, som sociala medier har blivit mer utnyttjat, inte bara i Sverige utan även internationellt. Och det är många som har bidragit till att försöka förklara och förmå människor att förstå. Vi kommer aldrig att förmå alla människor att förstå sjukdomen. Det tror jag tyvärr är omöjligt. Däremot handlar det om att öka förståelsen. Vi får försöka ha lite rimligare krav, tycker jag. Svårare för en typ 1-diabetiker att återhämta sig från detta, så som vid andra infektioner? Nej, det stödet finns inte. Och gällande andra virus så är det ju inte på det sättet heller. Däremot så finns det också vissa studier som har tittat på det som jag skrev i min virusartikel för ett par veckor sedan om andra virus, där om man får väldigt höga värden, så alltså ligger du på lite högre värden så hamnar du du blir allvarligt sjuk, så kan du också naturligtvis få försämrade möjligheter, och du kan genom höga glukosvärden också få bli sjukare helt enkelt. Och det är möjligt att det skulle kunna ge en längre återhämtning. Men nu spekulerar jag lite, så det vet vi inte. Nytt vaccin? Nej, det där vet vi ju väldigt lite med. Det är mycket diskussioner, och senaste 24 timmarna har det pågått väldigt mycket om det här. Virus muterar ju väldigt vanligt, och det har kommit en stor studie från USA som var ganska alarmistisk, där man pratade om att det var allvarligare mutation. Alltså att viruset har gjort en allvarligare mutation. Man ser det redan nu. Men den har inte publicerats ännu. Så det är en sån här, det kommer mycket studier just nu. Jag har aldrig sett någonting i något område. Jag har följt vetenskap inom inte bara diabetes under 25 års tid, där det formligen sprutar ut vetenskapliga studier. Och just för att det ska nå ut så fort som möjligt så har man haft en större acceptans att inte ha dem granskade, peer reviewed som det heter. Alltså det granskas av oberoende andra forskare. Så att det är både bra och dåligt. Bra att det nås ut med kunskap, men lite synd att det då kanske får stora rubriker, saker som inte är accepterat. Den här alarmistiska rapporterna från USA har slagits ner av forskare från Italien som då är hårt drabbad, som alla känner till, där man ser att
också vissa mutationer, men den säger att viruset som florerar nu, som man upplever det, också för tidigt att säga med säkerhet, man upplever det som väldigt mycket mildare sista tiden. Det vet man inte heller, men så att man ska inte dra så mycket växlar på det. Och när det gäller vaccin så tror man ju att det ska kunna fungera även om man har viruset har muterat sig. Alternativt att det blir som influensa då, där det är nya vaccin årligen. Jag får gå tillbaka lite här, ska vi se. Ja, när det gäller distinktionen, det har jag ju skrivit nu väldigt mycket. Socialstyrelsen har ju nu som sagt varit supporterat mig med väldigt mycket data, och de har där har de haft god förståelse, och jag har mejlat väldigt många personer på Socialstyrelsen som jag har kontakt med sedan förut, och den myndighet som jag har väldigt gott förtroende för. Jag tror att där kommer det nog ändras förhoppningsvis. Vi får se vad Folkhälsomyndigheten säger. Jag hoppas att de tar till sig det, och jag vet att de har fått min artikel från idag skickad till sig av flera personer. HbA1c på 55 är ju i princip målvärdet. Nej, det är högre rekommenderat, ja. Det är målet för vuxna är 52, men det räknar jag absolut inte som högt. Det är marginellt, så det är inte. Ja, Tyskland har sagt samma sak om mutationen här som Italien, att den muterat och blivit mildare. En botafråga, ja. Jo, men man har kommit närmare ett botemedel, och jag förstår, jag tycker det är en relevant fråga i sammanhanget, eftersom många har blivit mer oroliga eftersom det har varit sådana alarmistiska rubriker i 2 eller väl 3 månaders tid ungefär om just diabetes, när man tidigt såg en korrelation med hos avlidna. Väldigt många hade diabetes i Kina och senare då i Italien. Och någonting som jag nu upprepade gånger i 10 veckors tid har visat att det handlar om typ 2-diabetes. Och med dagens artikel kan vi anse det är definitivt klart. Sen är frågan om exakta riskgrupper mer i detalj. Det återstår att se, definitivt. Men när man kommer att kunna bota typ 1-diabetes, det är en jättesvår fråga. Vi går framåt. Forskningen behöver uppenbarligen medel. Barndiabetesfonden har, och även internationella organisationer, fått lite mer medel, men det är fortfarande alldeles för lite för att kunna driva på forskningen. Så att ja, man har kommit närmare, och det är många saker som måste lösas. Det är en väldigt komplex fråga att svara på här, men jag har jättemycket artiklar i ämnet. Det man troligen måste göra, som jag har skrivit om, det är att man måste försöka lösa gåtan med hur sjukdomen uppstår. Jag tror personligen att man måste veta det för att kunna stoppa det autoreaktiva angreppet mot betaceller. Och sen måste man naturligtvis tillföra betaceller, insulinproducerande betaceller, eftersom vi saknar det. Vi vuxna som har typ 1-diabetes, nej, som jag sa nyss, det beror lite grann på, men generellt så är det ingen fara för vuxna heller överlag. Däremot kan man naturligtvis bli allvarligt eller väldigt svårt sjuk, och det verkar ju vara en hel del människor som blir det. Men om man säger den här allvarligaste utkomsten, som är att man avlider av viruset, det är väldigt ovanligt hos personer med typ 1-diabetes. Av de 2500 första dödsfallen som vårt världsunika dödsorsaksregister hos Socialstyrelsen har analyserat på min begäran, så har de funnit 35 personer med autoimmun diabetes. 35, alltså 1% av de som avlidit, det vill säga lika många ungefär som prevalensen, alltså förekomsten av typ 1-diabetes i samhället. Och det som är viktigt att lägga till, som jag skrev idag också, det är att vi är naturligtvis inte skyddad på något sätt med autoimmun diabetes. Vi är inte skyddad mot svår sjukdom eller att avlida. Det som är viktigt för min del, och har varit viktigt under alla de här veckorna med stort engagemang, det är att se om diabetes typ 1 är överrepresenterat, eftersom man har sett diabetes som kategori överrepresenterat bland personer på IVA, likväl i Sverige, bland avlidna, både Kina, Italien och även nu USA, där det börjar komma studier ifrån.
30 minuter har gått, det var vad vi annonserade. Jag ser inte att det kommer in några mer frågor. Är det någonting som dyker upp i efterhand när vi är klara här, om det inte finns några fler som har frågor, så får ni skriva på inlägget så får jag försöka gå in och svara på det här inlägget. Alternativt att ni skickar mejl eller skriver meddelande till mig direkt. Här dykt upp en fråga som var jätterelevant. Vi tar den som sista grej. Om man lyckas bota andra autoimmuna sjukdomar som MS, reumatism och så vidare, skulle kunna hjälpa också typ 1-diabetes. Absolut. Samforskning sker också. Jag tycker dock, det här är någonting jag tjatar väldigt mycket om på väldigt många forskare. Jag har ett enormt nätverk som jag har väldigt frekvent kontakt med runt om i hela världen faktiskt. Från Australien till västra Nordamerika. Och jag säger ofta det att man måste samarbeta lite mer. Jag vet att man samarbetar, men jag tycker att man kunde göra ännu mer. Och så frågan är, kan den här forskningen hjälpa även autoimmun diabetes? Absolut, det finns ju vissa likheter med flera autoimmuna sjukdomar. Dock så finns det också en hel del olikheter. Men det finns definitivt ett visst som vi skulle kunna ha nytta av även för autoimmun diabetes, 1-diabetes. Så, stort tack för att ni tittade och mycket jättebra, relevanta och fina frågor. Det tackar jag tillbaka för och det här var jätteroligt. Jag har aldrig gjort en live-session förut och jätteskojigt typ av forum eftersom jag älskar att vara ute och föreläsa, men det är väldigt lite sådant av naturliga skäl. Så att det blir längre fram. Men det här är ett jättebra sätt att nå ut på. Så att, tack dig och önskar en trevlig kväll. Så länge. Ha det bra. Tack så länge.